mamman som jag, familjen jag bodde hos när jag jobbade i Belgien, skulle visa mig runt i stan. Och så bara, det här är vårt red light district. Och där går jag med ungen som är 1,5 år i barnvagn. Och hon bara, nej men kom nu, vi går här så får du se. Och jag bara, så vi går igenom där. Och de där kvinnorna i fönstren kommer ut och börjar liksom, åh, så cute baby. Och man bara, please go away. Du lyssnar på avsnitt 119 med Spelsnack och idag är vi jag, Johan, vi är Emma, Fatality, Robin, ja! Och Jimmy. Ja. Svalde ett ägg precis. Eller hur? Jag tror Jimmy har fått in någon ersättare här någon slags. Vad vill du? Det var inte Jimmy. Vad vill ni mig? Vill att du är med i podcasten, Jimmy? Jag är med. Alla ska med. Det har ju gått en vecka redan. Ja, det är helt sjukt. Hur många fingrar sekunder har du sträckt? Oj. Det där lät så jävla fel nu. Va? What? Vi pratade om my fingers are ready. Så jag tänkte, hur många fingrar har ni sträckt? Vilka fingrar? I feel the poop in my bajset. Finger. Vilka alltså, fingrar? Jag har bajset. Jag ballar inte ut totalt. Vilken tur. Ingen har någon aning om vad vi pratar om. Vi pratar om bajs, inte om fingrar. I feel the poop in my fingers. Ja, jo, men det var mer om bajs än fingrarna. Ja, för alla som inte vet så gör vi alltid ett bajstest innan vi börjar spela in. Alltså, vi försöker synka oss att vi säger bajs på en specifik sekund. Ja, och ordet bajs har en väldigt tydlig inverkan på det här med synkning. Ja. Så att vi bara liksom, synkar våra hjärnor och sen så försöker vi säga bajs samtidigt som en sån här chant av en sekt. Vi har läst ett flertal vetenskapliga studier om att bajs är det perfekta ordet vid tidssynkronisering. Precis, så att vi alla sätter oss ner, vi tänder ett par ljus och vi går så här. Vi sätter så här, bajs! Tills alla säger bajs samtidigt, då vet vi att vi synkar det. Det är det som liksom... Ja, men det är lite som Hare Krishna eller någonting liksom. Ja, vi heter Hare Bajsna då, eller? Hare skit. Hare Bajsna, Hare Bajsna. Hare skit. Hare Bajsna. Nej, men bajstest i alla fall. Det är därför. Det är därför Johan sa någonting i stil med I feel the poop in my fingers. Ja, ja. Alltså det ballar igång 2000 alltså, vi kan inte förklara det här. Vi går inte längre ner i det här kaninhålet än vad vi har gjort. Nej, jag tycker det räcker faktiskt. Här. Då, har någon gjort någonting i veckan eller? Som inte har med bajs att göra. Ja, helt knäppt. Vi gör saken bättre. Han lös hela veckan på toaletten och sketer. God fucking damn it. Jag försöker rädda det här, hörni. Jimmy, kom igen nu. Hjälp mig. Du har spelat mobilspel i alla fall, hoppas jag. Ja, inte på toaletten. Nämn inget om toaletten. Det är Jimmy som brukar spela på toaletten. Ja. Spelar du fortfarande Two Dots? Ja, jag gör den just nu. Aj, fy fan vad äckligt. Jag håller med. Hur kommer det sig, Jimmy? Att jag har till och med börjat göra så att de tjänar pengar på mig för att jag kollar på deras jävla videor så jag kan få sådana där paket gratis. Nej. Nej. Fucking god. Den banan är på nu skitsvår. Jag är besviken. Alltså, du har ju sjunkit bra jävla lågt. Ja, men jag har fortfarande inte pungat ut några pengar. Ja, men jo, du, har jag slutade med Nej, jag har inte pungat ut pengar för min egna ficka, men jag har låtit dem, jag har betalat i tid. Genom att kolla på de här jävla reklamen för något så här dåligt jävla Pokémon-klon. Ja, i och för sig. Jag vet just nu också att det kommer att komma ett nytt Star Trek-spel på mobil. Med fantastiska vyer. Det ser ut ungefär som ett dåligt spel så här på PC från 98. Men det, ja. Det är så fantastiskt. Jag slutade spela Two Dots för typ... Jag är nykter sedan 3 månader. Du slutade enbart på grund av att du förlorade all din progress. Ja, men jag slutade. Ja. Jag började inte igen. Och jag känner mig fri. Ja, men hade min lättare progress också försvunnit, då hade jag också bara sagt, nej, fuck it. Det hade nej, du det fan hade inte du alls inte gjort. Hade jag visst det gjort. Nej, det hade jag har också, gjort. Jag har också du är så jävla djupt i det där, Jimmy. Jag har också fortsatt att spela Exploding Kittens. Det är så här min morgonritual. Man vaknar
och är jättekissnödig men orkar inte kliva upp, så spelar man ett parti Exploring Kittens på telefonen. Ja, fan, jag känner igen. Alltså, jag känner igen och, situationen så och det, och när det man ligger och är kissnödig och inte orkar kliva upp. Ja, men du vet, ja, man hamnar här, man känner sig jättekissnödig, men det ligger ändå i ett bra läge så man inte behöver gå upp, men det typ gör lite ont. Jag har ingått i första fasen av kissnödighet. Alltså men, seriöst, men, det här men, låter som du börjar bli en riktig junkie här på, nej, men, på riktigt alltså. Ja, men, du förnekar ditt beroende. Men det är jobb. Och dessutom så åtnjuter du inte vitala delar av ditt liv för att du ska kunna få ditt fix varje morgon. Men det var inte bra det här. Ja, men ärligt talat, seize the day och allt sånt där, att jävla bullshit kan gå och dö. Bara jag får mitt two dots så är jag nöjd. Nej, men det var inte two dots, det var Exploding Kittens. Two dots Jimmy kan man göra, sitta och jaga landare på en parkbänk sedan i framtiden. Two dots kan man ta med sig på toan och spela, det kan man inte göra med Exploding Kittens. Jag har bara 2% kvar, ni måste hjälpa mig. Men... jag har bara några kulor kvar att flytta på. Men det roligaste med Exploding Kittens är att man, så himla, alltså jag vet precis hur folk tänker i det spelet, det är nästan vidrigt. Så att man idag är ett parti så att alla samma avatar utom jag. Ja, och jag bara såhär, nej. Men då visste jag såhär, okej, shit's going down. Alla kommer ju attackera mig hela tiden, för jag är den enda som sticker ut. Ja, ta mig fan, jag hade rätt. Jag åkte ut fort som fan, för det skulle snos kort av mig och det skulle slå till mig så att jag fick ta upp fler kort. Alltså det var verkligen så här, man bara, ja, det är bara för att jag är grön och ni är rosa, era jävlar. Jävla kapprasister. Ja, men alltså det var verkligen så här, då blir man inte så här, åh fy fan, wake up sheep, för fan. Nej, det var inte roligt. Men annars har jag inte spelat några andra mobilspel, tror jag. Jag kom just på en fråga. När du väl åker ut ur det spelet, kan du sitta kvar och titta på gamet? Hur det fortsätter? Det kan man göra. Om det är någon person som jag tycker är riktigt jävla vidrig som inte åkt ut före mig, då stannar jag kvar tills jag är nöjd att han har åkt ut. Ja, men då är det verkligen bara så här. Förstår hur liksom... många som har suttit och tittat på dig då ifall de följer. Nej, de flesta kvittar. Ja, de gör det. Det syns när man kvittar, eller? Ja, det står left the game. Bla, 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 left the game. Ja, och okay. Så blir det typ så här lite svarta rökmoln vid ens plats. Jesus. Dramatiskt. Ja, men det, man kan ju... Alltså, det är fult för att om någon kvittar... Om någon kvittar innan den blir exploderad av en katt, då blandas kortleken om. Okej, ja. Vilket jag tror inte att alla vet det, och det står ju inte att den gör det, men det är en bugg. För att det är skitirriterande om man liksom själv, som jag då, placerat ut katten. Nej, men ibland när man liksom har placerat ut katten och så här, nu vet jag att den är där, eller att nu vet jag att katten är den nästa som kommer upp. Och sen så kvittar någon. Och då bara, nu är det ju kört. Liksom. Ja. Då vet man ingenting längre, så det är dåligt. Och sen... Vill man vara riktigt vidrig, så om man ska sno kort från någon. Vi säger att någon försöker sno ett kort av mig. Och så kvittar jag när jag ger bort mitt kort. Då är spelet fast i den liksom, i att den spelaren vill ha ett kort, men ingen är där att ge kortet. Så då måste den spelaren måste ha ett skipkort. Annars kommer man inte vid. Något kort måste den ha så den liksom skickar över turen från sig själv. Att annars går det inte. Och det tråkiga är att den förlorar i sitt stilkard också. Liksom. Så att vissa utnyttjar det också. Jag har varit med flera gånger när folk skittar när det blir sådär. Och sen så sitter man där i skiten. Great. Nice liksom. Ja, och men annars måste alla skitta. Ja, eller personen den personen som är på sin tur måste skitta, för då löser det sig också. Ja. Eller om den personen har ett skipkort, eller typ att man kan ge turen till någon annan eller något sånt där. Fan, det känns ju verkligen så här supersunkigt. Men jag tror inte att det är inte jättemånga som vet, för det är inte så vanligt. Ett tag var det mycket vanligt, det kan hända att de har patchat bort det nu också. Men alltså, det är ju, jag har gjort så ibland när jag blir riktigt sur. När det är riktigt något jävla vidare, då är jag bara ägd. Och sen går jag och spelar något annat kortlek. Ja, men det, fan. Vi kanske ska börja spela Word Feud igen då, Jimmy. Men jag slog ju dig bara. Oh, nej. Kontra. Det jag kommer att tänka på, det är jätteroligt hur jag kommer att tänka på det här. Min hjärna fungerade alldeles precis berätta. Nyss. Jag såg hur Jimmy låg på morgonen med Exploding Kittens på sin telefon och typ tappade den för att han är så kissnödig på sig själv. Och då såg jag själv hur allting blev fucked up här vid min egen plats där jag sitter just nu. Så jag såg hur boken som jag har min mikrofon på välter så att min telefon och micken flyger ner på golvet och hur jag får panik över det. Och då kommer jag att tänka på Betapet av någon anledning. Och så kommer jag att tänka på Wordfeud, för att det spelade jag och Jimmy. Så vill du spela Wordfeud med mig? Nej, men jag är alltid med på att spela. Det mest awkward sättet att fråga chans på någon på också. Liksom. Det är det jag kan få där.
Vill du spela Word Kid med mig? Så efter hela den där historien som var helt fucked up skulle jag kunna få chans på dig. Men, ja, men jag är alltid med på spel. Alltså jag har ju spelat typ mot allas jävla... Mot alla... Så här, Word. Ja. Alltså det är alltid så här, ja. Så bara, Jenny vill ha någon att spela med, Olivers flickvän, och det bara, då får jag spela quizkampen med henne. Och sen så här, för att jag är alltid med på allt, så att jag har typ haft massa så här, med folk som jag inte känner jättebra att spela så här quizkampen alla grejer med. Så folk liksom, när folk är trötta på att spela med sina vänner som de inte har lust att vara vänner med, så skickar de vännerna till dig. Ja. Så löser du det. Ja. Det är, det är lite sorgligt faktiskt, för att jag är ju den som hänger kvar på det här quizkampen och Wordfeud också. Det är alla andra som slutar först, och så sitter man där, nu har jag ingen att spela med. Ja, det är ungefär Two Dots all over again. Ja, men Two Dots är singleplay-spel, jag har ingen att spela med Two Dots. Men Jimmy... Nej, du kopplade det bara till Facebook för att kolla om du kunde se andra score. Nej, jag kopplade det till Facebook för att jag specifikt skulle kunna se dina scores. Och du... Eller hur? Du sa just att du spelar med alla, Jimmy, jag tror det inte. Ja, men... Jag kopplade till Facebook för att jag ska se om Emma hade sina scores. Och Emma hade inte kopplat till Facebook. Och då sa jag snällt till Emma, Emma, du kan koppla dig till Facebook så kan du se dina, då kan du se mina scores. Nej, aldrig! Hon fick nog efter, vad heter det nu då? Det där grodspelet. Och jag, Chicken, nej. Vad heter det? Crossroads. Don't go there. Crossroads. Don't Crossroads, go det var asroligt. Nej. Jo, men körde inte deras Pac-Man-spel då? De gjorde lite jo, jag testade lite, men nej, det var inte så kul. Men, jag testade inte ens för att Jimmy sa men att det inte var jag kul. Gillar att Jimmy också säger, Emma, kan inte du koppla upp det till Facebook? För då kan du se dina scores. Och den bakomliggande agendan men jag, som lyser nej, i pannan nej, på Jimmy. Beep, nej, men det var jag som sa fel. Jag menar mina scores. Så hennes scores kan ju se ändå. Men... hade hon också kopplat till Facebook så hade inte hennes score varit borta. Då hade hon kunnat bara, då hade de varit i molnet, så att när hon hade bytt sin mobil så hade det inte spelat någon roll. Så att med andra ord så var det så här att Emma gjorde just sitt livs bästa val när hon inte kom. Ja, hon räddade ju sig själv och lämnade mig i sticket. Ja, där kan du gott vara, Jimmy. I tried, man. För att när scoresen försvann så Emma hyperventilerade och fick värsta ångesten och bara nej, timmars jobb. Men det är så, alltså den banan jag är på nu. I och för sig är det bara en sån här treasure hunt. Så att de försvinner, men det är så att då har du tid på att klara den där banan. Alltså, det blir helt sjukt att jag sitter och väntar på den där uppdateringen nu. Det är bara så här, när jag ser typ att ny uppdatering för Tudos, för nu är 25, jag bara så där, då har jag något att göra medan jag typ åker buss eller, och jag hatar ju spelet. Jag tycker inte alls om det, men det har blivit det är jobbigt. Det är inte lätt att vara Jimmy helt enkelt. Nej. Men Jimmy, vet du vad? Jobbigt. Nej. Om du håller in knappen på uninstall och så tar du bort det där. Jag har gjort det en gång. Ja. Med mina scores. Och du bara, fucking mål. Men mina scores är alltid kvar. Kan du inte ta bort det på något sätt? Nej, då? För att jag har ju kopplat till Facebook. Avkoppla från Facebook. Det kanske avkoppla går. Avkoppla Facebook men först. Jo, det går. Men we're having an intervention. Men det fulaste var att jag raderar ju appen första gången jag hade klarat alla banor. Det var det första jag gjorde, jag raderade appen. Och det gick ju inte hem hos Emma. Fast så fort, hon bara, det kommer nya banor snart. Och jag bara, men det skiter jag i. Alltså, jag kan ju och sen säga typ två dagar senare, Jimmy, det har kommit 25 nya banor. Och jag såhär, great! Alltså, vi kanske inte har varit de mest stöttande i ditt detoxing, men vi är här för dig nu. Nej, fuck det är allt som betyder något. Ni lämnar mig för att ruttna bland glada 2D-gubbar som klättrar i berg. Genom att länka ihop små prickar. Ja. Men blir det liksom bara sämre? Hur många banor finns det nu? Måste vara uppemot 600, eller? Det är nästan 800. Ska kolla. För att jag var klar, jag tror när jag klarade ut spelet initialt så var det typ 500 banor. Nej, 400, vad var det? Jag minns där. Jag skittade någonstans på 400. Ja, när jag var klar med spelet så var det typ 515 eller sånt där. Nu är det 685. Ja, oh, Jesus. Så jävla jag har fått mitt hjärta. Fy fan. Åh, oh, gud. Yay! Så att det... Nu blir det tyst från Jimmy i fem minuter här. Men jag har inte bara... Jag sitter inte bara och spelar mobilspel till den. Jo, det nice. Gör det ju, för annars skickar ju sina kompisar på dig. Nej, men nu har jag inga kvar att spela. Nej, men de har ju slutat spela för länge sedan. Det är bara jag kvar. Kapus är värsta. Han lurar mig alltid in på så här konstiga spel. Och så spelar vi typ en gång. Och så vann jag över honom. Och så vägrar han spela med mig. Så att han lurar in mig och så här... National... Nej... Illustrerad vetenskap.
hade någon så här typ, nej, var, ja, men, nej, National Geographic. Det var National Geographic. Hade någon så här typ quizliknande brädspel eller någonting sånt som man luras in mig på. Och så skulle man typ skapa konto och skit. Jag bara, men jag vill inte skapa konto. Han bara, jo, men det är roligt. Och så jag bara, ja, men okej då. Och så spelar vi en gång. Och sen så vill inte han spela med mig mer. Och sen så, och jag får fortfarande fucking skräpmail på min mail av dem. Vilken mailplattform har du? Hotmail. Vad sa du? Hotmail. Ja, men då, längst ner i mejlet så kan du trycka på vill du inte se det här någon mer? Så slipper du få det. Gud, då blockar mejlplattformen mejlet åt dig. Fy fan, vad bra. Ska det skickas den går, fortfarande till ju, dig, men... De flesta mejlen finns ju så unsubscribe typ längst ner. Oh, ja. Men gud, vad bra. Det jävlar ska jag köra på. För det är jävligt skönt när man råkar åka på något. Alltså, jag fick typ så här 200 spam-mejl typ veckan eller någonting i min inkorg. Och sen så gick jag igenom så här, liksom, varje mejl jag inte ville ha, kolla, jag fanns unsubscribe, ja, det finns det, och så gjorde jag det. Mm. Man måste typ göra det ibland. Ja, min gamla mejl, den vågar jag inte ens gå in på idag. Sist jag kollade så hade jag cirka 1200 stycken olästa mejl. Och jag bara, ja, fast det finns inget viktigt som skickas till den här mejlen längre, så I don't know what to do with it. Jag raderar ju alla mejl som jag inte vill ha. Jo, men jag bytte ju bara mejl. Ja, men jag bytte ju till en mejl som nu har jag ju en mejl som känns mer anständig att använda liksom. Jag har två olika mejl som jag använder. Men jag har inte bara spelat mobilspel. Har du spelat med någon mer? Nej, jag bestämde mig faktiskt för att hoppa in i Witcher igen. Oh, ja. Ja, jag har sett det. Ah, okej, okay, behöver inte prata om det. Bra. Då är det slut. Hej då. Emma, kan du berätta om vad Jimmy gjorde? Vad har jag gjort? Du har spelat DLC, eller hur? Ja, precis. Det som kom i oktober förra året. Mm. Sen så ska det ju komma, någon så här riktigt stor typ expansion som på förhand vad de pratade om tidigare var typ att det skulle typ vara lika stort som hela Witcher 2. Oj! Ja. Så att jag peppar lite inför det. Mm. Och det är så här jobbigt när man spelar Uncharted, liksom som ett typ så här tekniskt underverk nästan. Och så kommer man in i Witcher och så bara, ja, här flyter inte frameraten på riktigt. Och de här karaktärerna, här verkar man verkligen att de har spelat in dialogen var för sig. Mm, det flyter inte på riktigt. Så, så här. Och det är så här små grejer, men det jag vänjer mig jävligt fort med det. Alltså, kommer du ihåg när man startade Witcher 3 första gången och man bara, jävlar vad snyggt det är? Ja, fast jag vet inte ifall jag tyckte att det var så överdådligt. Fast det var jävligt faktiskt snyggt. Vad hade du spelat som var mycket, mycket snyggare? Det vet jag inte. Alltså, du vet hur jag är med tider och sånt där, tror jag. Ja, nej, du bara, jag spelade Crysis. 2007. Jävla vad snyggt. Snyggt! Nej, men det är liksom så här, för att Witcher 3 är fortfarande imponerande med tanke på hur stor världen är och hur det ser ut. Mm. Men liksom bara det här flyt, alltså det gäller att komma in i det, att man vänjer sig igen. Alltså det är ungefär som att gå från 30 till 60 fps och bolla liksom med det. Ja. Jag kommer ihåg när vi spelade Battlefield 3-betan. För det var samtidigt som Rage kom ut. Och Rage var ju i 60 fps. 60, ja. Och så gick man mellan dem. Man bara såhär, vad segt det går. Eller typ när man spelade så här GameCube på 50 versus 60 hertz liksom. Ja. Spelade man på 50 hertz bara, det går i slow motion. Och sen vann man sig. Men det är såna här små grejer som var så här, man liksom bara lite stör sig på. Och sen typ när karaktärerna pratar med varandra så Geralt bara rar, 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 rar. Och så blir det paus och så ska någon karaktär göra någon animation och sen bara rah, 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 rah. Och sen kommer Geralt igen och bara rah, rah, rah. Så det är lite så här såna grejer, men det är ändå trevligt. Jag tycker alltså världen är fortfarande så här wow. Alltså det är ju verkligen bara nice att rida runt liksom i hela skogarna och så. Jo, men visst är det så, men det känns som att det är, jag vet inte, det känns bara inte tillräckligt stark motivering för att bara free roama i Witcher, tycker jag. Nej, jag tycker inte heller liksom det att... Jag tycker för att det ska vara svårt överlag så här, free roama i så här, tredje persons spel. Jag känner mig mer inlevelsefull när man kör i första person. Jag tycker det är lättare att ta in... The Division... The Division var ju skittråkigt att free... Division var ju jättetråkigt att free roama. Det fanns ju ingenting att göra. Det var ju jättetråkigt att free roama, för det fanns ju ingenting. Men i början så var det ju ganska... Ja, men jämför då i början med Witcher 3. Och sen så GTA. Ja, jo, fantastiskt precis, att free roama istället. Ja, jo. Men kameran, där kan också kameran i GTA 5 sitter längre ut än vad kameran i Witcher 3 gör. Ja, det gör den. Men det som är synd med Witcher 3 tycker jag, det är att upptäckslustan dör ju när det inte finns så mycket att upptäcka. Det mesta som finns att upptäcka, det är ju redan utsatt på kartan.
Ja, och sen liksom här är skog. Ja, och här är grotta. Ja, ja, det är precis. Dit du ska, för det är det här enda intressanta som finns här. Och det är så här, men kan inte jag få liksom rida förbi och bara, what? Ja, jo precis, det är lite sådana grejer. Det är inte på samma sätt, alltså Rockstar-spelen brukar ändå en del så här utsatta grejer som man liksom bara, oh, vad är det här för intressant? Ja. Men sen samtidigt står det en jävla så här skitstor Vinewood-skylt uppe på en kulle och det finns ingen marker där. Det är klart man åker dit för att titta liksom. Ja, jo men precis. Det är inte riktigt... Och det är det som är lite synd med Witcher. Däremot så har inte jag utforskat haven ordentligt i... Nej, men det var ju bara de där jävla harpy-fienderna som ska störa. Ja. Och striderna är inte så jävla roliga ändå i Witcher. Så jag... Nej. Jag tycker de var jätteknepiga alltså, när jag testade. De är lite knepiga. Och det här är också så här som vi pratade om för typ kan vara 2 veckor sedan när jag spelade Batman och sånt där. Och jag sa att det är så många system att ta sig in i. Mm. Det var väldigt mycket att komma ihåg i Witcher också. Det var bara så okej, blocka här och använda dem. Och det är så knepigt så här, system att använda magier också. Ja, men man använder ju bara en magi. Ja, men alltså det roligaste med Witcher var ju typ så här, ah, men om jag klickar på X, okej, okay, ett slag liksom, då gör han, ja. Det är typ såhär 3 minuter, man bara, liksom okej, chill. Runt och slå, speciellt när man kom från så här Bloodborne förra året, då var det så här, verkligen. Och då, alltså, innan DLC kommer igång riktigt ordentligt så får man möta så här 2 bossar. Som bara så här sjukt irriterande. Men alltså, bara det är så här korta drag vad DLC handlar om, så att man får liksom ett Witcher-contract. Mm. Och ska döda en så här stor groda för att det är massa så här... Men innan du fortsätter nu, när börjar DLC? Börjar det efter att spelet har slutat? Ja, alltså i Witcher 3 är det varit så att när du är klar med sista bossen, ja, så har inte du sagt att gå till sista missionet igen, utan du är ju klar. Ja, precis. Så att det är fort, alltså det här, de rekommenderar att du ska vara på level 30. Ja. Jag är väl 37, 36. Ja. Och det är mycket svårare också. Jo, men alltså det här är alltså efter huvudstoryn. Ja, det kan utspela sig efter, ja. Men det är ju ingen epilog av någon form. Nej, utan det är liksom... bara en expansion. Det skulle kunna vara mitt i storyn, det skulle kunna vara efter storyn, det skulle kunna vara innan. Frågan är om det är en, för att vissa grejer så tycker jag de pratar om saker som jag har gjort. Okej. Okay. Som typ att en person är död som jag vet att jag har dödat liksom. Och jag tror att den personen inte behöver vara död. Så att det är lite så här som de snackar, så att det känns liksom ändå som att det har hänt saker i världen. Så att det inte bara säger, nej vadå? Vem är du? Ja, precis. Geralt. Så att man får ett Witcher-contract och det är någon så här groda som ska dödas. Och sen efter det så visar sig liksom att det var liksom, det börjar som ett simpelt Witcher-contract och sen så minner ut mer. Mm. Men i alla fall den här jävla grodan, alltså det kan vara den sämsta bossen jag har spelat med på bra länge. Okej, okay, rent bullshitmässigt alltså eller? Alltså bara liksom så här typ att den liksom så här, kommer du nära den så hoppar den i golvet så att du åker tillbaka med en jävla fart. Ja. Är du längre ifrån så skjuter den så här gift på dig. Ja. Och slänger iväg tungan med dig. Så du liksom du kan få in 1 eller 2 slag och sen måste du backa tillbaka och du måste cirkla runt en jävla tag och sen in 1-2 slag och sen cirkla runt igen. Sådana bossar är skitjobbiga. Och speciellt när jag hade så här, jag har ju inte satsat så mycket på magi och sånt, utan jag är ju främst så här melee liksom. Ja. Så att då kollade jag på internet och bara, men då kommer du ha det svårt liksom. Folk bara, jag satt på så här 45 minuter och jag så här, fuck that. Jag har fan ingen lust att sitta mot den här bossen i 45 minuter. Så jag bytte ner till lägsta svårighetsgraden. Ja. Och då står det så här, just the story, du vet. Ja. Och jag bara, då borde han ju vara skitenkel att ta. Jag dog på första försöket. Alltså. Jag skulle möta honom på lättast. Jag var så här, på lättaste? Ja, för att han fortfarande sina jävla bullshit-attacker. Det var liksom bara okay. så himla tråkig. Bara. Men var inte du dessutom, spelade inte du på normal? Nej, jag spelade på hard. Ja, precis. Det var... Oliver som bytte till normal. Ja, Oliver är en liten babygamer. Ja, just det. Så var det. Jag spelar. Jag visste att det var någon av er som bytte ner till normal. Fast sen har han ju spelat hela spelet på absolut svåraste också. Så att... Jo, men det var väl på New Game Plus också. Ja, det kanske var. Ja, och då blir det lite lättare. Jag början, vet faktiskt inte. För början är ändå svårast i Witcher. Fast jag vet inte. Nej, jag vet inte om det funkar så. För New Game Plus kom väl sen, tror jag. Det fanns inte vid launch. Nej, så jag vet inte om Oliver körde vid New Game Plus faktiskt. Ja, okej. Men han bara, men jag tyckte den var ganska kul. Jag bara, du kan inte seriöst tycka att den här bossen var kul. Alltså den är helt värdelös. Det var typ såhär, det här är en av de sämsta jävla Bloodborne-bossarna någonsin. Och sen har man jävla Geralt som tror att han är en jävla dansös där när han ska slåss liksom. Och sen när man har klarat den bossen så kommer nästa boss typ ganska kort efter det, som är såhär mage. Och så skickar iväg en jävla sandstorma på dig så du typ stannas mitt i allt. Uh-huh. Och bara såhär, och jag... Ja. Så
För jag var så här, jag kom in hit för att ha lite trevligt och få bra, liksom en nice story, och så bara möts jag sånt här jävla bullshit. Så att det var ju rätt så trist. Men det tar sig efter de bossarna. Ja, alltså precis, efter de två så blir det lite bättre. Så det har inte varit så mycket. Alltså det är nästan så att jag har känt mig lite så uttråkad emellanåt, för att det är liksom så här, man har stannat ganska mycket på ett ställe. Och så liksom får man se en massa cutscenes bara. Man får inte göra så mycket. Ja. Och då blir det lite såhär, men samtidigt så är det är rätt så, det är ändå bra grejer sig ändå. Liksom det är bara att jag kanske var sugen på att ha lite mer röj. Ja. Just men i det tillfället. Håller du liksom klass med huvudspelet? Alltså jag gillar ju att det inte, i alla fall som det ser ut nu, jag har inte klarat det än. Att det inte handlar om att alltså, världen kommer gå under om du inte gör det här. För att det är det jag tycker. Tolkning 2. Det är så himla tycker. Det var det jag tycker var tråkigt med Witcher's huvudstory, var ju det att, och visst det handlar ju så här generellt om så här, världen kommer gå under om inte ni stoppar det här typ. Men det är de mindre grejerna jag tycker om bättre, alltså när det är mer jordnära grejer. Det är typ därför jag tyckte om Game of Thrones också, när det handlar liksom om den här, liksom vem som ska bli nästa kung och såna här grejer. Ja, men Witcher handlar ju en del om att lösa små, alltså konflikter, ja, precis, i små städer också. Och det är de grejerna som är roligast. Sen så ja. Tycker jag så här med de här jävla Wild Hunt och så här grejer, så här, det blir lite så här. Ja, jag håller faktiskt med där. Att det var mycket mysigare och liksom första gången man kom till en stad började liksom ta upp lite boards och grejer och bara, men här har vi ett monster som håller på att störa ut våran verksamhet. Okej, men jag går och fixar det. Och jag häglar järnet. Och tvåan handlar ju jag tror inte det var något så där riktigt så här världens undergång i tvåan. Alltså det handlar ju typ om att det var en witcher som var ute och typ började mörda olika kungar liksom. Ja. Så att det var inte så mycket så high fantasy i det spelet heller på det sättet. Men det är ju rätt så jordnära, och en av de nya karaktärerna, den som typ blir nästan huvuduppdragsgivare till dig liksom, är rätt så trevligt liksom. Och det är några twist and turns, och sen har man något nytt så här love interest, för att Geralt är typ charmören nummer ett trots att han är så jävla tråkig, spränger med sitt vita hår och sin, ja precis, och bara, hi, I got a big scar on my face. Ja, men så det var, så det finns några highlights här, så man fick vara typ gå på ett bröllop så här medan man var possessed av ett annat spöke och lite såna grejer. Så att det var rätt så kul liksom att höra att det här spöket som tog över ändå. Han var ju mycket mer charmör, och så ska man höra röstskådelsen till Geralt så här, typ försöka charma sig in, och det var jättekul. Det var typ så, you lovely ladies. Typ så här, och man bara, så det finns roliga liksom så här. Alltså det finns ju så här ljusglimtar i det, men alltså jag känner heller inte att det är så här ett nödvändig expansion. Om man inte är jättesugen på mer Witcher liksom. Hur många timmar skulle du säga att det här ligger på? Jag har ju spelat 6 timmar redan. Ja, och jag vet inte hur nära det är slutet heller. Okej, det finns ingenting som skvallrar om det riktigt. Inte just nu, jag känner mig väl att jag är typ kanske i mitten eller något sånt där. Ja, men är det liksom lite dålig röd tråd då för det här expansionen? Nej, det tycker jag inte. Jag tror att till och med finns fler sidouppdrag som kommer med expansionen, om inte jag missade några i huvudspelet. Men det brukar väl vara det, va? Ibland brukar det vara det. Men main questen är ju den där jag kört hittills, och det är ändå liksom, det får ju ändå ta sin tid. Det är inte så här som att det är över på 2 timmar. Vad hette det här expansionen? För jag känner igen, jag får med att det här, de pratar om att det här skulle ligga på 20 timmar. Nej, det är nästa. Ja, det är nästa. Ja, det är nästa del. Men det här heter väl någonting med Heart of Stone heter det. Heart of Stone, ja. Ja, och nästa heter ju Blood and Wine, och det är det som kommer den 31 maj. Just det. Den 31, ja. Det är i samband med din fältdag ju. Vem har sagt att jag fyller år? Jag blir inte en dag äldre längre. Faktiskt hört, många blir, alltså många i skolan så här blir förvånade när jag säger hur gammal jag är. De bara, du ser mycket yngre ut. Ja, och så är du 2 meter lång också ovanpå det. Man bara, du ser mycket yngre ut. Ja, du ser ut som du fortfarande växer. Ja, men alla säger det, så bara, hur gammal är du? Men nu har jag sagt, för nu är så nära. Så ja, jag bara, men... Du säger säkert typ 17 varje gång också. Nej. Det är det som är grejen. Ja, 17! Ja, du bara, men du ser yngre ut. Nej, men så jag säger, men det är så nära. Så jag säger, men jag är 25. Och de bara, va? Du ser mycket yngre ut. Och jag säger, vad roligt, för det där gjorde jag också. När jag närmade mig 25 så sa jag också hela tiden innan att jag var 25. Ja, men det är så jobbigt, jag ska säga 24 om jag fyller år om 3 dagar. Nej, men liksom, så att jag är 25 och sen man så, primar folk för att man ska bli äldre. Ja, men precis, liksom. Bara för att du ser yngre ut. Men det är bara för att nu är jag lite längre hår, då ser jag yngre ut oftast. Ja.
Ja, oh, wow. Ah, jag vet. Det blir som en liten pojkspoling när du har långt hår. Ja, min pottfrisyr. Flip my hair back and forth. Jag måste hitta en frisör också som inte Jimmy's kallar mig troll. Hästman. Lejonman. Och som inte kallar mig troll. Så att jag kan... Men. Alltså, det var hemskt. Det var dessutom i Väsby, eller hur? Ja, jag vet. Det var i Väsby. Och det var så här... Hon sa inte det för att vara elak, men liksom jag var så här... Nej, vilken intention tror hon hade? Nej, men så där kan man ju inte säga till folk. Alltså, jag tog ju inte illa upp. Jag tycker bara att det var så himla konstig grej. Jag var så bara, ah, nej, okej. Okay. Så här, det var fine. Och sen bara, ska jag boka in om 8 veckor? Så bara, nej, det kan du glömma. Men Jimmy, hon kanske inte sa till dig att du var troll på grund av ditt hår. Hon kanske bara påpekade att du ser ut som ett jävla troll. Ja, men det är saksamma. Man säger inte så till folk. Jag sa det precis till bara, dig. Du ser ut som en gammal hagga. Det hade nog inte varit så jävla populärt. Då lovar jag att det är ingen som hade frågat mig om jag ville komma lite om 8 veckor igen. Ah, fan, dyrt det här var jävla häxkvast jag ska klippa av. Ja, men dyrt var det också. Jag saknar min frisör från Enköping. Jag borde åka dit och klippa mig. Nej, det skulle inte alls vara billigare. Jo, det skulle visst vara billigare. Och för mig att åka till Enköping, klippa mig och åka hem igen. Det skulle bli typ några kronor billigare än i Väsby. Ja. Jag har bytt frisör, jag är så Emma i min frisör numera. Men... Jag klippade mig för inte så länge sedan. Ja. Det krävdes mod, blod och tårar. Det är så kort! Oh. Det är ett hårt liv. Men det blir billigt i alla fall. Ja, men det finns någon så här suspekt frisör här i Helene Lund som tar 120 spänn. Ja, det är jag. Jag har bara inte vågat gå dit. Ja, den här personen är 66 år gammal, har inget hår och monokel. Nej, men alltså jag har inte vågat gå dit. Salong Habir tror jag heter. Men jag känner så här, fan, 120 spänn är skitbilligt, men som man vet ju aldrig. Frisören kommer fram en elvisp och bara, nu blir det klippt. Alltså bara, du har för långt hår, nu snaggar vi. Men det är i alla fall vad jag har spelat. Ja, nice. Jag vill också spela det där sen. Så jag ska försöka ta upp det. Jag tror att Emma tog ett långvarigt break från Witcher 3 när hon började. Alltså jag började spela det typ en timme. Sen bara, nej. Men det tar lite tid att ta sig in i Witcher tycker jag. Alltså jag vill inte. Men du inte vill? Du älskar sådana här spel. Jag känner inget, ja, men jag känner inget sug överhuvudtaget. Det är nej. Fantastiskt att se hur världen är i misär. Ja, fast det är ju i och för sig alltid trevligt att se världar i misär. Så att... Tycker också ja, en är maktgalen och den andra är en sadist i den här podcasten. Den här blir bara bättre och bättre. Jag har spelat Tales from the Borderlands. Äntligen! Fucking äntligen! Jag tog alla 5 episoder på 2 dagar faktiskt. Wow, grattis! Ja, men det tar... Hur lång är varje episod? De är lite olika, men generellt sett ungefär 2 timmar per episod. Nej, 3-4. Ja, förutom ett av dem som är 2 timmar. Ja. Nej, det är ju, första episoden, den var lång. Men de andra är typ, alltså, hur långsamt spelar ni? Nej, första är jävligt lång. Femman är också väldigt lång. Hur långsamt kan man spela första, den? Första är typ nästan tre timmar tror jag. Men sen blir de 2. Ja, men jag tror till och med att en i mitten där är nästan... Fast jag spelar ganska fort. Knappt 2 timmar. Fast de här går inte att spela fort eller långsamt. Jo, alltså det finns det som man kan ju... Jag skulle vilja se en speedrunning på det här spelen liksom. Men det är vad tjänar du? Någon sekund? Nej, eller någon alltså, det beror på hur länge du virrar runt. Du skippar här finns det inte så mycket att virra runt på. Du skippar alla konversationer. Du bara trycker på XXXX och sen svarar du någonting. Ja, precis. Eller Y. Så bara punkt på punkt. Man tror att man är mute hela jävla ja, men... Men man kan ju liksom typ skanna och sådana grejer och liksom läsa och lite sånt. Det beror på ja, det. För det gjorde Robin mycket mer än vad jag gjorde. Han ja, använde Reese-scanner otroligt mycket jag mer. Jag orkar inte göra det sen. Men det var skit. Ja, det fanns många roliga grejer i det. Fy fan. Ja, ja, ja. Oh, gud. Helt fantastiskt. Famous last words. What you gonna shoot? Nej, what you gonna stab me? Stab me. Died by stab wound. Bara liksom, ja. Ja, när man skulle ut och leta ett ansikte också. De var roliga skanningar också. Jackopedia. När Jack har tagit över. Så att det blir Jackopedia istället för din egen. Alltså att vi inte gjorde spoilercast på det här då? Ja, men för att vi hade väldigt mycket att göra. Vi hade både Game of Thrones och Life is Strange. Nej. Jo. Vi hade Game of... Och sista delen av Wolf Among Us i samband har jag för mig. Det var ju så mycket som kom ut. Det var... Kan Walking Dead ha slutat precis i det? Hur som helst. Men det var väl Wolf Among Us som slutade precis. Det kan hända. För jag vet att Game of Thrones började typ... I december och sen kom Tales from the Borderlands. Det var att vi hann inte. Nej, men det är alltså det är fantastiskt spel på så många. Alltså det finns en scen
Precis. En scen i det spelet som är, det kan vara den bästa scenen jag sett i ett tv-spel någonsin, faktiskt. Det är inte alltid jag sitter och skrattar så mycket så att jag inte kan spela och kan liksom tolka så här, vad heter det när det bara dyker upp knappar på skärmen? Det heter någonting. Vad heter det? Det var ju ett jättepoppis ord förut. Quick time events, ja. Precis. Jag kunde inte sätta den sista där, för det var bara... Jag satt och bara asflabbade. Det var i episod 4. Precis. Typ början, mitten där någonstans. Nej, fantastiskt. Helt fantastiskt. Vi kan ju dra den, för de flesta har väl... Det handlar i alla fall om att man kommer tillbaka till själva huvudbasen där du börjar igen. Och så kommer du in där och du tror att du kommer bli framad, liksom, att du kommer bli upptäckt och att de kommer skjuta ihjäl dig. Den här hela armén av människor som jobbar på den här basen. Så att när de säger smoke him och du säger liksom shit, nu är det kört, fuck, helvete. Och så tar den här tjejen upp sina händer och formar liksom fingrarna till en pistol och sen så bara pio. Och sen så startar det världens största krig med fingerpistoler och världen. Och det bästa är när man hoppar ner och liksom glider ner längs en reling och har tagit fram sin låtsas automatgevär och bara drrr. Och folk bara ramlar liksom. Och så kommer man ner, man landar. Och sen ska man precis, då står en snubbe där, ska precis skjuta och man liksom så här och tittar på vapnet och så säger den här personen som tittar på en bara no, he's had a bullet, I've been counting. Man bara what the fuck is going on? Alltså det är så jävla, det är väldigt, väldigt bra det spelet. Väldigt tyckte du det var den roligaste scenen någonsin? Jag tycker att det kan vara en av de roligaste scenerna någonsin jag sett i ett tv-spel, ja. Jaha. Det håller med, det är skitkul. Ja, jag tyckte att det liksom scenariot var inte en av höjdpunkterna i hela serien. Jo. Det var ju så random men det var så stiltypiskt för Borderlands och det spelet. Jo, absolut. Det är liksom, jag håller med. Jag tycker inte att det var dåligt. Jag tycker inte att det är dåligt, men jag tycker inte att det är ett av de bästa liksom. Fast jag gillar de mer subtila grejerna. Ja, det här var bara... Jag gillar ju, alltså jag märkte ju fler, för jag satt ju bredvid när du spelade allting. Så det var så här, jag märkte grejer, du valde några saker lite olika. Jag märkte såna här små grejer som jag måste ha missat tidigare. Mm. Till exempel så, spoiler alert för Tales of the Borderlands. När Handsome Jack kommer fram i sin AI-form där. Och så helt plötsligt så får du välja en konversationval liksom, med honom. Och så står det som i klassiska Telltale-spel, ja... Handsome Jack will remember that. Och sen så tittar han upp på texten på skärmen och han bara, what the fuck is that? Och jag bara, det har jag totalt missat sen tidigare, för han bryter ju fjärde väggen där. Och jag älskar när sånt sker i spel. Det är helt fantastiskt. Nej, humorn i det spelet är... Catch a ride! Jag tycker att de fångar Borderlands väldigt bra i det spelet. Jag kan känna mig lite disconnected från Borderlands-universumet ibland. Framförallt när de åkte upp i rymden. Då kände jag mig lite disconnected. För det har ändå Borderlands inte riktigt vidrört så. Visst har jag rätt i att säga så? Alltså, i och för sig. Borderlands, the pre-sequel, utspelar sig på månen. Ja, just det. Ja, okej. Ja, och sen att hela basen också är... På månen, det är ju tvåan. Men du har ju aldrig varit ute i rymden när du spelar på, alltså i alla fall ett av tvåan, så det har inte varit någon form liksom att lämna planeten och sånt. Men precis. I slutet av tvåan så får man ändå veta att det finns valv på flera planeter. Ja, precis. Men Borderlands är extremt mycket öken för mig. Det är väldigt mycket västernaktigt, men ändå inte. Och så fort man tog steget ut i rymden så kände jag lite så här. Nu är jag med karaktärer som jag inte är Borderlands känd med. Jag är i rymden. Men så fort man kommer till Hyperion så löser det sig. Liksom. För spelet börjar ju i rymden när du är på Hyperion. Jo, precis. Men då är du ju ändå på Hyperion. Ah, jo. Ja. Och då känner jag mig lite mer hemma igen. Även fast det inte riktigt är. Alltså Pandora är ju Borderlands för mig. Mm. Men det är svårt att komma ifrån. Det är rätt så intressant Pandora. Ändå. För att Borderlands och Game of Thrones blir utannonserad samtidigt. Ja.
Och alla var ju pepp på Game of Thrones. Ja. Och ingen var pepp på Borderlands. Alla var ju såhär, Borderlands, ja, men det kan väl bli bra. Liksom, många var så typ att jag har inte brytt mig om Borderlands. Alltså, jag kan ju inte säga att man har brytt sig så mycket om universumet i Borderlands. Liksom, det har alltid funnits en sorts karaktär i spel. Men det har inte varit såhär, storyn är nice. Det har bara varit kul. Ja. Men det här var ju verkligen liksom så här. Ja, det här var ju liksom fullt av massa bra saker. Just jo, men att alltså, det är humor också. Det är humor och vänskap som inte spelbehandlar annars. Men liksom här, inte bara humor för humors skull, utan det finns humor i en kontext. För att mycket av det som är ju typ Borderlands 2 och 1, så är det nästan bara liksom, det är bara humor. Ja. Och den humorn, alltså istället, man har bytt ut gameplayet som finns i Borderlands mot bara humorn i Tales from the Borderlands. Mm. Och det är liksom, det är det som blir huvudkonceptet på något sätt. Ja, men det var kul att de lyckades med det så bra efter Walking Dead och såna grejer. Så att jag håller ju Borderlands som det näst bästa de har gjort. Vad är det bästa då? Walking Dead? Walking eller? Dead, första säsongen. Jag tycker det här, Tales är bättre. Jag tycker också att Borderlands är bättre faktiskt. De nailar så mycket mer. Det finns så mycket starka höjdpunkter i det här spelet att jag tycker att det toppar Walking Dead. Och faktiskt. Och du säger en hel del. Det säger en hel del. Walking Dead är också fantastiskt. Jag tycker den emotionella punchen som Walking Dead säsong 1 hade slår det. Du vill bara gråta. Ja, men det var alltså hemskt. Ja. Men det här var hemskt roligt. Ja, kul var det. Men det är inte riktigt. Jag tyckte inte man kommer karaktärerna nära på samma sätt som i Walking Dead säsongen. Nej, men det är för att det tror jag det är för att det handlar om humor. Ja, fast man kan göra det i humor också. Fast inte på samma sätt tror jag. Nej, det här är ju nästan enbart komedi. Det finns liksom dramadelen. Det finns ju slag av mörk komedier också, skulle jag säga. Jo, men dramadelen är ju ganska... Det är inte Walking Dead. Alltså, det är klart du blir starkare kopplad till någon som nästan håller på att dra upp så här sorgliga grejer. Jag tror att man kopplar som människor starkare med sorg än med humor, faktiskt. Ja, det gör man nog. Jag tror det är någon slags grundläggande syn. Jag tror också de här två olika universumen är så pass olika varandra. Mm. Borderlands är ett skevt universum på alla sätt och vis i sin grundstomme liksom. Tar du bort den så blir det inte så mycket Borderlands. Och det är det som gör det svårt att göra karaktärer som inte också är skeva i Tales from the Borderlands, tror jag. Medan i Walking Dead så finns det en annan plats för en annan liksom allvarlighet. Det är mer jag tror man relaterar mer också. Även om det är zombies så är det ändå människor. Tales är så här karaktärer mer. Ja, och det är Skaggs som dör av random saker. It's a saker. Skin condition. Rack hive. Ja. Men det här gjorde mig väldigt nyfiken på hur fan ser Minecraft ut som Telltale gjorde? Har någon spelat det? Det har fått ändå hyfsat med kritik, tror jag. Ja. Alltså det typ det kom och det var det i princip. It came, it saw. Det var ju mer, jag tror det var mer barnvänligt på det sättet också. Okej. Än de andra spelen tidigare. Så att det är liksom, alltså jag var ju ändå sugen på det. Men sen jag tyckte att det jag såg, så gjorde de liksom inget egentligen intressant. Utan det var så här, men det är ett Telltale-spel med Minecraft-skin. Ja. Och då var jag så här, då var jag inte lika intresserad längre. Nej, och det som också blir så väldigt intressant är att Minecraft-grundspelet har ju inte så mycket av en röd tråd. Det finns ju inte sånt stort liksom. Jag undrar hur de har tacklat det. Vad har de ju liksom skapat för drivande del i deras universum som inte... Alltså, så som jag har förstått, så är det nästan typ som The Goonies. Okay. Alltså, de letar typ efter en... Det handlar liksom att de ska typ... Jag tror huvudpersonen ska typ... jag vill bli den bästa bilden som finns. Och då ger de sig ut efter att typ jaga The Ender Dragon eller vad det nu är. Ja, okej. Jag tror det, jag tror det är premissen. Liksom ja. Den har ju en... Alltså, den följer ju liksom logiken från Minecraft. Ja. Så att, Det som också gjorde Tales from the Borderlands så fantastiskt var att de verkligen behöll den grafiska andan från Borderlands. Ja. Och det är frågan ifall de gör det i det här spelet också då. I Minecraft, ja. Det ser ut som Minecraft. Det ser exakt ut som Minecraft alltså. Ja. Ja, men det är ju ändå trevligt liksom. Ja. Jag har inte känt liksom riktigt för att spela det. Jag känner att jag behövde en paus lite från det spel också. Jo, men speciellt efter Game of Thrones. Man blir ju liksom ganska mättad på. För att alltså spelmekaniken i deras spel har ju inte jättemycket för sig i att man liksom... Det är inte som så att man har lust att spendera... Mellan varje episod så var jag tvungen att... Oj, ursäkta.
mellan varje episod så var jag tvungen att ta paus, kände jag. För att man blir lite uttröttad på att sitta och läsa konversationer och ge svar på dem hela tiden. Ja, för det är därför episodformatet passar sig bra. För det är verkligen så, ja, man kör en episod och sen så kan det gå några veckor innan man kör nästa. Ja. Jag gillar ju det. Ja. Jag har nog inte heller något problem med det. Men liksom. Jag tyckte att det var nice. Är det inte lite farligt för spelbolag att göra så snarlika spel om och om igen? Alltså visst, det är ju skillnader mellan dem, men det är ju hela tiden byggt på samma grund på något sätt. Men tanken är ju att Telltale har ju liksom som fördel också att det här liknar väldigt mycket film. Jo. Och men det känns som att till slut så kommer det bli mer kvantitet än kvalitet. För det är ju för ibland så pushar de ut så väldigt många spel på samma gång. Och så blir något försenat för de ska fokusera på det andra. Alltså det känns så konstigt att det är så mycket på en gång. Jag ska inte heller dra allt för likhet mellan film. För att när du ändå har interaktivitet i det. Du gör ju ändå väldigt mycket samma sak. Och ofta när det är pussel i de här spelen också, så är det ändå typ samma typ av grej du gör i alla spelen. Utom i första säsongen av Walking Dead, för den är mer pusseltung än de andra. Men den här interaktiviteten är ju så pass. Den är ju inte, alltså, ja, fast du sa ju själv att du behöver ta en paus. Jo, precis. Och tänkte att du har typ 4-5 spel. Det är för att mekaniken liksom är uttjatig. Alltså den blir tjatig, ja, i sig. Precis, Johans poäng. Jo, precis. Men en film tittar du ju inte på i flera veckor heller. Det här är liksom ett arbete som är 12 timmar. Men det känns som att folk kan tröttna på dem också. Alltså det är som att om man drar det till en extrem skala, typ Nautilus har släppt Uncharted varje år och ibland typ varje halvår. Called Assassin's Creed. Ja, fast till extrema, för de släpper ju mycket mer, känns det som i alla fall. Får det inte, men det är plötsligt så släpper de 3 stycken episoder från olika spel på samma gång. Men tanken är ju kanske inte att du ska spela alla spelen. Nej, men det blir mycket ändå. För det är ändå liksom, hej, vi heter Telltale, vi har släppt ännu mer spel. Men alltså, det blir också att de nischar väl kanske in sig då till folk som gillar Minecraft spelar det. Folk som gillar Walking Dead serietidningens saker gillar det. Och så folk som gillar Borderlands spelar det. Och folk som gillar Game of Thrones spelar det. Men tänk om man är typ så allmänt och gillar allt, och då spelar man alla och så blir det för mycket. Hey. Alltså, jag menar det. Det finns ju en chans att det blir sig lite för mycket. De kanske borde lugna ner sig. Men har Telltale gjort något annat spel än de här formaten som de håller på med just nu? Jag känner igen att de har gjort någonting. Ja, alltså de har gjort något sådant CSI-spel, vet att de har gjort. Och sen gjorde de Sam & Max-spelen som kom för några år sedan. Men det är ju snarare en utveckling ifrån. Alltså först, de gjorde ju Sam & Max, och så gjorde de ju, vad heter det? Jurassic Park? Nej, innan det så gjorde de... Back to the Future? Nej, innan det så gjorde de... vad heter nu då? De Piraterna och... Tales from the Monkey Island. Ja, precis. Och sen så gjorde de remakesen av Monkey Island-spelet. Var det inte de som gjorde det? Nej, kanske det var de som gjorde det. Kommer inte ihåg. Nej, men i alla fall, de gjorde dem, och sen så från och med, vad blir det? Först gjorde de Back to Future, och då gjorde de lite nya saker. Sen så kom ju Jurassic Park, vilket var det första som var det filmiska hållet med Quick Time Event och så vidare. Sen har de typ mer och mer följt typ så här samma formula, liksom utvecklat det bara. Så det har ju inte hänt så jättemycket, och utan det är inte det att de har gjort något annat och gjort det här nu, utan det har typ gradvis utvecklat till den formulan de har just nu. Och sen, första säsongen av Walking Dead var ju liksom, det kan man ändå säga var startskottet till hur resten utvecklar sig, alltså på riktigt. För att det var ju en så här interna motstridigheter hur Walking Dead skulle vara. För att det var ju liksom väldigt så här mycket att det ska vara mer pussel liksom, att det kan inte vara så himla fokuserat på storyn, medan de var så här, men det här känns som en logisk utveckling av äventyrsspelen som ändå många spelade på grund av storyn. Och första säsongen av Walking Dead har ju mer pussel i sig än något annat Telltale-spel man släppt efter det. Sen har det blivit mer och mer strömlinjeformat, och det kan jag känna att jag saknar, den bristen på interaktivitet. Ja, många absolut. Gånger för att visst, jag kan förstå att det finns en positiv grej i att kunna klippa på det sättet, liksom att men här har du det viktigaste, och liksom du får ett ganska bra tempo liksom på händelserna. Men då känner man sig inte lika investerad på samma sätt. För att
Just det här, bara det att du får röra din gubbe liksom och röra dig runt i områden och liksom får liksom ta det lite lugnt och inte bara få massa cutscene på cutscene där du väljer dialog hela tiden, så liksom så kan man ändå få en helt annan koppling till karaktärerna. För det märkte jag liksom, skillnaden mellan säsong 1 och säsong 2 i Walking Dead var ju det liksom att man kände, jag vet inte, jag kände en större koppling i första säsongen än i andra, och de andra karaktärerna i andra säsongen blir bara så här, bort med er, typ. Ja, och sen när vi spelade Life is Strange, för där var det väldigt mycket interaktivt istället, där man gick väldigt mycket runt som Chloe. Nej, inte Chloe, Max. Vi sett om Max. Ja, mm, tyvärr. Vadå tyvärr? Oh, men gud, jag gillar inte det spelet. Ja, men lite, men det fanns bra grejer. Jo, absolut, men ja. Mm. Ett spel som har blivit prisat alldeles för mycket. Ja, verkligen. Egentligen. Det känns som att, men de gjorde något annorlunda, så det är klart det var bra. Ja, men och typ. Sen var det klar med det. Mm. Men i alla fall, så där kände man liksom verkligen att hur mycket man missar interaktiviteten i Telltale-spel, just man fick liksom röra sig mycket mer i världen i Life is Strange. Så det önskar jag väl liksom att de kanske skulle gå tillbaka till lite. Så att det inte bara blir att man sitter och väljer dialoger hela tiden. För det är typ det enda man gör nästan. Ja, i alla fall i absolut. Game of Thrones. Där var det fan ja, inte okej. Okay. Ja, med tanke på att de hade så många karaktärer. Verkligen säga, här får du en liten snippet av det och här får du en liten snippet av det och sen får du lite snippet, så hoppar man hela tiden. Snipp, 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 snipp. Så, ja, det var det. Ja. Nej, Borderlands är bra. Ja, det är det. Ja, alla Borderlands är bra. Är utom pre-sequel, för det kan inte jag prata om. Nej, jag har inte spelat pre-sequel. Nej. Nej, vi måste göra det, Jimmy. Nej, jag vet inte fan. Vi får ta upp våran Borderlands. Jag väntar Borderlands 3 istället. Jo, Borderlands 3 kommer också bli nice, men... The pre-sequel alltså, inte så gjord av Gearbox själva, det var något underteam. B-teamet. Okay. Det är typ, men sen samtidigt när jag Arkham tänker Origins, på Borderlands Judgment. Så tänker jag också slutet på tvåan, Jimmy. Med de sista grinding-bossarna, Jimmy. Ah, fy fan. De satte ut Toxic på hela golvet så att folk kröp upp i hörnerna för att undvika det. Hur fan lyckades vi... Lyckas inte vi typ lura det att någon sprang in och sen satt vi utanför rummet? Nej, det var väl någon som kom på att man kunde... För vi hittade ju sköldar som rechargeade fort som fan. Ja. Så de rechargeade, påbörjade sin recharge innan nästa skadepoäng dök upp. Den hette ju Buzzing Bee eller någonting, den skölden. Som hade en så här 0,80% drop chance på den här fienden i det här området. Nej, ja, just det. Du hittade två. Jag hittade två innan du ens hittade din första. Yes, jag har fortfarande inte hittat min första. Det var helt insane. De jävla typ raid-liknande bossarna var ju för jävliga. Ja, det var de. De bara tålde en helvetes massa stryk. Och vad jävla hade, massa bullshit. Ja, och de hade så jäkla mycket area of effect. Ja, speciellt det med Toxic. Alltså, det var helt sjukt. Och sen sista bossen var inte heller kul. Den vet inte. Jo, vi klarade den. Ja, men där hittade vi, du hade ju något jävla vapen som typ som man typ kunde buffa upp eller något sådär, så den typ dödade dem på en gång. Det var såhär, rätt så var den där. Ja. Sen har de ju nerfat allt sånt. Och jag kommer inte ihåg hur den sista bossen ser ut. Vi klarade... Så jag kommer bara ihåg att den var helt enorm och att den var skitjobbig. Ja, jag tänker typ sådana drakliknande fiender nästan. Sen så fanns det ju också den här, det var ju på sista bossen, så var också den här stenen du kunde sätta dig på, som den här bossen hade lite svårt att hitta. Alltså att liksom tracka. Ja, precis. Men det var ju den första, det var ju den raidbossen som inte var till någon DLC, utan den var ju i grundspelet. Vänta, pratar vi om Destiny? Ja, vi pratar om Borderlands 2. Jag tänkte väl, jag tänkte vad fan händer? Visst låter det som Destiny? Ja, men det är helt, alltså slutet på Borderlands 2 var ju helt... Ja, men raidbossen var ingen rolig. Nej. Ja, jag vet inte vad de tänkte att det skulle vara raidbossar, att man skulle få fortsätta loota, att det skulle vara kul. Men... Ja, men alltså, det var ju bara det att det var ju, alltså det var inte kul. Det var bara dumt. Ja. Det var bara dumt. Ja. Så att, därför så fort jag tänker på Borderlands 2 så blir jag lite avtänd när jag tänker på de stunderna i Borderlands 2. Men för övrigt så är Borderlands jävligt bra spel. Mm. Det också. Om man missar dem ska man ta upp dem. Emma. Jag har faktiskt spelat första. Har du spelat hela Nej, första? Nej, inte hela. Nej. Inte hit och dit, typ. Ja. Hur många kan man spela i det? Fyra, ja, i varje spel. Jag tänkte, alltså när vi pratar om episodbaserade spel och sånt. Mm. Nu i veckan, så är det så här, 10 år sedan Valve utannonserade Half-Life 2 Episode 3. Och så någon hade satt ihop en så här typ YouTube-video med alla olika så här typ, alltså alla olika sätt de har pratat om spelet under de här 10 åren.
Och det var så här, typ innan Orange Box, de bara, men vi jobbar på episode 3, liksom, det ska bli slutet för liksom, karaktärerna och bla bla bla. Och sen typ Jeff Keighley hade frågat, han bara, men hur ska ni liksom, hur ska ni gå vidare efter så här, Gravity Gun i Half-Life 2? Vad, liksom, vad har ni hittat på nu? Och då Gabe Newell, han bara, men vi har liksom en, något bättre, något helt liksom, mer fantastiskt och typ banbrytande än det. Så här. Ja. Och Jeff Keighley bara, verkligen? Så han bara, ah, jo, men det är så det är. Liksom. Och sen man kan liksom, kanske ana så här, liten ton av bullshit. Så här, liksom, att man, man liksom hoppas att man ska, alltså det är väl antagligen där det har kört sig till slut. Ja. Att de har försökt hitta ett sätt att förnya liksom spelet och sen inte lyckats. På samma gång outsourcar de ju till något europeiskt företag som typ gjorde episode 3, men de skrotade för det var för dåligt. Oj. Det är mycket möjligt att det kan, för det kommer ut massa concept art och sånt efter varmen. Men typ, någonstans här, efter 2008-2009 där så är det liksom helt tyst. Det är så här, vi har ingenting att säga om Half-Life. Men det är roligt för jag satt och pratade med en kollega om just Half-Life 3. Eller typ så här. Ja, om det finns någon framtid och så vidare. Och då tänkte vi bara, nej men de behöver inte göra någonting. Sa min kollega då. Han sa att nej men de kör ju Steam. Det är inga problem. De äger liksom typ x antal procent av all liksom, försäljning av spel på PC. Nej, det finns ju ingen anledning för dem att göra så ett spel. Så det finns ju ingen anledning. Det ska ju vara of the good of their heart. Ja, men det är de spelbranschen, säger på. Han och tittar på mig. Liksom. För att jag kommer ihåg när Portal 2 kom, så sa de att det var det sista spelet som skulle ha en traditionell singleplayer-kampanj. Att de skulle bara gå vidare och göra multiplayer-spel. Och de har ju Dota 2 och Team Fortress 2. CSGO. Och jag tror senast vi hörde någonting om typ Half-Life 3 eller Half-Life Episode 3, så var det typ att men om teamet någon gång känner att de skulle vilja göra det, så gör de det, typ. Ja, exakt. Det var väl några som lyckades intervjua någon som arbetar på Valve eller någonting så här, som sa i princip att nej, vi kommer inte göra det för att vi vågar inte. Jag för mig det var någon som lyckades intervjua någon eller något sånt där. Ja, det var ju säkert för några år sedan. Jag tror det kom ut att pressen skulle bli alldeles för hög. Liksom, att oavsett vad de lägger ut så kommer liksom inte bli nöjda. För att det... Men samtidigt så att... Jag känner att det kanske inte skulle göra någonting om inte sättet de slutade episode 2 på. Alltså episode 2 slutar i en sån jävla cliffhanger att det nästan är sjukt. Jag tror att folk har till och med varit nöjda om släppning av serietidning eller vad som helst i pdf-format som avslutar skiten. Jag hade inte varit nöjd. Ja, men någon procent... Utom att det kommer en film. Någon procent hade varit nöjd, typ. Ja. Men det är liksom... Episod 2 slutar på ett sånt sätt också att man liksom bara... Här, det känns så här jävligt trist att det inte skulle få något avslut därifrån. Ja, men och sen så när man spelar Portal 2 så får man hints. Till det, att de kopplar ihop det, att de här företagen är mer ihopkopplade än man tror, och det finns det här båten, och bla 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 bla. Och så bara, nej. Så frågan är om de någonsin kommer liksom att ta upp det eller något. Jag tror inte det. Jag hoppas på ett Left 4 Dead 3. Fuck you then. De har liksom inget behov av det. Nej, liksom. Exakt. Nej, som Emma sa, de har inget det. Behov av de det. Så varför skulle de göra det? Of the good of their heart. Ja, men... De tjänar för mycket pengar på det de gör. Ja, med alla Dota-turneringar och CS-turneringar och allting som nu har faktiskt dragit igång igen. Liksom. Så... Ja, det är TI6 nu snart. Jag har spelat Peggle. Det här är så himla roligt. Nu går jag över och byter. Segway. Jävla segway. Ja, det är bara bra. Det är bara bra. Jag har spelat Peggle. Hoppas det är en bra historia. Bara, du Steam Game, Noel och Half-Life episode 3. Du har hög press på dig nu. Alltså. Det här ska vara kul. Det här ska Emma vara kul. Var faktiskt tagit döda konversationen. Nej, men jag tänkte jag måste... Har du något funderat på det? Jag har spelat Peggle. Jag måste hinna. Jag väntar i 45 minuter på att prata om fucking Peggle. För jag vet att vi kommer behöva avsluta snart och jag måste hinna trycka in det här. Jag minns att vi spelade så jävla mycket Peggle på E3 förra året. Hos Emma nere i Gnosjö. Spelade ju mycket Peggle. Jag spelade inte, men alla andra spelade. Och jag vet att Alfred satt och spelade mycket Peggle och sen han försökte slänga iväg sin sista boll och fick bara så här happy coin varje gång. Ja, just det. Han typ sköt ut så här 20 bollar ner i avgrunden och det var så här, nej, saved. Men det är roligt för att jag...
jag förstod inte på en gång att det var just Peggle 2 som de satt och spelade där. För att nu, nej, för Peggle är gratis med Gold på Xbox Live den här månaden. Tror jag att det är den här månaden ut. Hela. Och så drog jag ner det och så bara, men gud, det här är ju fantastiskt. Alltså man gör, jag sa det till honom, men vad gör man då? Han bara, du skjuter. Jag bara, okej. Okay. Så att jag släpper ner en boll och det är spelet. Ja. Och så bara, men det här kan ju inte vara kul. Och sen så bara liksom, och så kom jag in där och så bara, oh my god, det här är ju fucking amazing. Det är så jävla roligt. Det är 8 år senare. Ja, jag vet, men jag är sen, okej? Men i alla fall, jag tyckte om det så mycket så jag köpte Peggle 2 också. Alltså jag klarade ut Peggle 1 på typ en dag. Förutom challengerna, bara liksom själva story-aktigt. Och så nu är jag inne på Peggle 2 på alla utmaningar. Och det är ju hur kul som helst. Jag trodde inte att det kunde vara så kul att släppa ner en boll på prickar. Men där känner jag igen det där ljudet. För på en gång, man väljer mellan olika karaktärer i Peggle 2 och 1. Och då blir det speciella ljud och de har speciella banor och så vidare. Och jag känner igen de här ljuden från E3 förra året när Alfred satt och spelade. Men det är först nu som jag upptäckt att det är de ljuden därifrån. Så det var typ déjà vu, mind blown lite. Men det är skitkul. Jag trodde inte mind att det... blown. Ja, men alltså det är så jävla jag hörde simpel. Ljud som jag hört förut. Ja, men... det är det som är så kul också att nu när man sitter och pratar om Peggle så bara, ja men vad gör man på Peggle? Peggle är ett helt fantastiskt spel. Du skjuter en boll på andra Peggles. Alltså du styr inte ens utan du bara skjuter den. Ja, och liksom försöker på något sätt ha typ 2 steg i åtanke om vart bollen tar vägen. Sen så är det bara luck. Pure luck. Alltså det är egentligen alltså Peggle har ju inte en, Peggle har ju inte speciellt mycket med tur att göra. Nej, det men enda alltså, random, du kan ju inte typ random elementen är i princip hur Peggle kommer hamna i början. Sen så kan du faktiskt räkna ut ungefär hur bollen ska studsa. Jo, men du kan ju inte räkna ut i mycket mer än typ 2-3 steg. Nej, då kommer Jimmy och bara, nej men han tar fram ett block varje gång. Ja, precis. Jimmy tar fram ett papper och ritar på skärmen så här. Jag är inte jättebra på Peggle, men jag är liksom, jag vet att Brianna Wu är typ en av världens bästa Peggle-spelare. Ja. Och hon är verkligen så, hon bara, har ingenting med tur att göra. Nej, det men det tror jag heller, men alltså man orkar ju inte. Det är klart du kan räkna ut, jag menar det, hela karaktären Master Wu i Peggle 1 i ett testament till att det faktiskt inte handlar om tur. Mm. Jag menar, om en dator kan räkna ut exakt vad som den bästa vägen är. Den räknar inte exakt ut vart den bästa vägen är. Den rättar efter den lila. Den rättar till ditt jävla misstag. Jo precis. Typ, du tänkte skjuta så här. Fuck you. Så här borde du skjuta istället. Och jag vet inte hur många graders skillnad som den håller sig inom. Det kanske är 10 grader eller någonting sånt där. Men nej, alltså jag har haft den typ helt ändra kurs på bollen typ. Ja, från typ höger till vänster. Nej, alltså om jag skjuter på en viss peg. Ja. Den kan inte bara så här gå från att den så, men den kan liksom, okej, du sköt på den här sidan, nej, du får skjuta på andra sidan peggen för det här är mycket bättre. Jo, precis, men det kan ju fortfarande vara mellan 5 och 10 grader beroende på hur långt bort peggen är. Oh. Så kan det vara, men det är frågan om vilken spannvidd den har att kunna räkna ut. Men ibland så tar den här jävla Master Who säkert så här 10-15 sekunder på sig och räkna ut vilken som är liksom bästa läget. Och det tyder ju väldigt starkt på att det går att tänka extremt långt. Det är bara det att... Vem gör det? Du har inte, ja, men du har inte alla möjligheter heller att se... För att, jag menar, din pil är ju bara så lång. För att se hur långt du, liksom, fram du kan se vart den här bollen tar vägen. Och då ska du se på en liten jävla pegg av de här 360 graderna. Vilken gradpunkt du träffar. Och exakt vilket håll den tar med exakt vilken hastighet. Och det är lite för mycket än att tänka... Liksom, alltså jag skjuter ju bara... Ja, jag skjuter 2 steg. Man bara, okej, lite på kanten här. Och tjopp. Ja. Och sen så bucketen kan man hålla lite öga på. Alltså Emma, det finns ingen som har så mycket Nej, tur med bucketen som Emma. Det är inte tur, det är fan uträkning. För jag kollar vart den där bucketen är. Bucketen är alltså ett hål som åker där ner som fångar upp bollen igen så att du får en free ball om du skjuter bollen. Så du blir inte av med en boll helt enkelt. Jag är ganska dålig på bucket liv. Och varje gång jag träffar bucketen, Robin, in i bucketen! Ja, men det är så jävla... Bara ner, och så bara helt sjukt skott och så bara,
Och Emma sitter och tittar. Och jag tittar på henne. Och Emma bara ler lite så här smagg. Så här, helt plötsligt så här. Mm, drar hon på smilbanden ungefär. Och jag bara, du är fan inte klok alltså. Och så ler hon lite till. Mm. Och jag bara, nej, back it then! Och sen så vart det en standard. Ja, men det är skitkul. Alltså, ja. Det bräcker den efter ett tag. Men i övrigt så är det verkligen ett perfekt plocka upp spel. Jag tror det har slagit Resogun nu. Oh. För att plocka upp spel med mig. Ja. Ja, men det är simplare än Resogun. Precis. Dessutom så att det startar PS4 på typ 3 veckor. Inte sjukt. No reason. Mm. Men nu kommer ju Overwatch snart också, så det blir, ja, men sen blir det No Man's Sky och då kommer den gå på högvarv. Alltså. Oh my god. Alltså det idag är det exakt, det är fan en månad kvar tills No Man's Sky släpps. Ja, jag bara väntar på att det ska bli uppskjutet. Det kommer inte bli hända. Tänk nej, om det inte blir uppskjutet så kommer det suga. Ja, det alltså. Men det är Overwatch det är om 2 dagar. Ja. Oh, fuck that. Va? Lägg av. Overwatch är grymt. Ja då. Alltså man bara nämner No Man's Sky och Jimmy bara. När skulle det komma då? En månad från nu. 21 juni. Jag läste ju i senaste Level så läste jag ju hela deras No Man's Sky-artikeln. Mm. Och det var kul. För att... Det var kul. Nej, men han hade ju haft en så här intervju med Sean Murray också. Mm. Jag tror det var från Level. Det kan vara en annan intervju till också läst. Jag har ju typ ätit upp allt om det spelet. Och den liksom sa att... Nej, men alltså... Folk har liksom själva satt på förväntningarna vad spelet kommer vara. Och det är många liksom som pratar om spelet. Det är så här. Liksom, det är liksom ingenting som de har sagt att det kommer vara. Så det finns ju en stor risk i det liksom, att när folk kommer spela sen är de besvikna för att de har en förväntning som egentligen aldrig har existerat. Ja. Jag tror det var Per Willner som gjorde den här intervjun. Jag är inte säker. Men så han var ju typ han vet ju inte om det kommer finnas tillräckligt med saker att göra sen, alltså i spelet sen. Alltså vad är det du ska göra? Kommer det liksom hålla kvar? Det tror inte jag att det kommer göra heller. Och det är ju många som liksom frågar om det. Men, och det beror på vad man tycker om spelar. Liksom vad man tycker, alltså vad man tycker liksom som spelare. Vad man liksom vill åt. Ja. Och jag är bara så här, alltså, ingen har egentligen nämnt liksom att, men kan det inte bara räcka med att utforska? Ja, men, ja, där håller jag med. För jag tänker mig att det finns 2 sorters människor. Oj, nu går vi på gravt kategoriserande. De som, om man säger 2 månader... Det finns idioter. 2 månader efter släpp så kommer många spelare ha fallit bort från det spelet. Of course. Ja, sen så finns det den bra sortens människor som är typ som jag. Och när jag var liten då satt jag... Oh, herregud! Nej, lyssna nu. Nu var det så här hack i segway igen. När jag var liten så spelade jag Super Mario Bros. Jo, det kommer fram till det. Och det är jättebra origin-historia här. För när jag var liten, då satt jag... Jag tyckte det var jättefascinerande att titta på såna här... Det vet inte dagens kids, men man satt och väntade på program väldigt mycket när man var liten. På SVT var det till exempel den här klockan som gick hela tiden innan ett program började. Och vissa såna här extra kanaler hade lite spejsade grejer. Och då var det typ en som hade typ rymden som man satt och väntade på program, så fick man bara se rymden. Och den rördes inte så mycket, utan det var bara liksom lite klong, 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 typ så här. Och så fanns det typ såna program. Och det var speciellt en jul som jag satt och tittade på, en julgran som stod på Västerås stadstorg. Och det tyckte jag var skitkul att bara sitta där och upptäcka vilka människor som gick förbi och vad de hade handlat och hur stressade de såg ut. Jag tyckte det var jättefascinerande, men jag gjorde ingenting. Jag satt bara där och upptäckte alla människors livshistoria typ genom att se vad de typ handlat eller någonting. Oh, Jesus! Okay. Det var någon som varit upprörd. Du kollade på vad? Men lite så tänker jag att om man går in med den inställningen att det handlar ju bara om att upptäcka nya saker och vad man själv kan få ut av det på något sätt. Det handlar inte alltid om att göra saker, medan vissa kanske inte klarar av den tanken. Vissa människor måste ha någonting att göra hela tiden för att tycka att
ett bra spel är ett bra spel. Medan människor som jag och vi kan uppskatta liksom och kanske ta en paus någon månad och sen komma tillbaka in där och upptäcka någonting helt nytt och se vad spelet ger igen, bara genom att typ titta på det. Och jag tror att du har helt rätt. Men det vilar på en väldigt grundläggande premiss. Och det är det att om det inte finns tillräckligt med biomes, till exempel, så att man ser att världen bara är, ja men här har vi en planet och det som skilde sig var den här gräsplätten. Du menar att det blir lite för plastigt? Mm. Precis, att det blir för repeterande. Att du kommer till, alltså så här, du måste leta igenom 100 planeter. Och när du kommer till 101:a planeten, då ser den lite annorlunda ut. Jag tror att kommer man till det stadiet, då tror jag att det kanske faller. Upptäckslustan kanske dör. Det måste finnas någonting att titta på. Tror du inte att de testat det så att de sen... Alltså, de måste ju kunna justera den algoritmen så att det på något sätt blir åt det mer extrema. Och det har de ju gjort. För att ju längre in mot mitten av universum du kommer, ju mer fucked up ska det bli, så som jag har förstått det. Men han har ju sagt det också, att alltså, de planeterna vi liksom får se i visningar och sånt, det är ju liksom, alla planeter kommer inte vara så. Det kommer finnas jättemånga tråkiga planeter. Jo, precis. Precis som det finns jättemånga roliga planeter för att också. Speciellt att det ska bli liksom speciellt när du hittar en fantastisk planet. Jo, men även de tråkiga planeterna måste kunna ha en tråkig grotta. Som man kan tycka vara lite tråkig. Tänk att du kommer till en hel sandplanet liksom. Jo, precis. Och det gör ingenting. Men det kan gör finnas, ingenting. Nej, men det kan finnas flera sandplaneter. Jo, precis. Och det gör ingenting. Men det måste finnas någonting. Ja, men typ så att du inte ser samma träd på varje planet. Bara att det är lite grus på sig om det är på sandplaneten. Ja. Precis. För det ska ju... Det ska ju finnas... Inte den repeterar sig så mycket. Utan liksom, och kommer jag till en sandplanet... Det kanske finns någonting fint med den samplaneten. För det ska ju finnas, för det ska ju vara crafting och sådana grejer. De har ju ett eget periodiskt system. Vilket gör att du kommer behöva hitta resurser. Så det måste ju ändå finnas en gemensam nämnare för många planeter. Liksom, kommer du till, han sa ju så här, kommer du till en isplanet och vet att de här ämnena kommer finnas där. Kommer du till någon annan planet så vet att de här ämnena kommer finnas där. Ja, och finns det någon form av basbyggarmöjligheter? Nej. Och sen så kommer det även finnas... Och vad är det man craftar mer exakt? Bättre gear och utrustning. Du kommer liksom behöva olika grejer för att kunna överleva på vissa planeter. Ja, och det är ju någonting som är skitcoolt. Och då har du ju upptäckts incentativ. Ja, precis. Men då blir det också ja och nej. För att jag kan även komma till så här, tänk om det blir för svårt. Alltså det är jag kommer börja fokusera mer på att överleva istället för att utforska. Och då kanske det också faller. Så att det finns ju risk i det också. Det är en balansgång som alltid kommer vara. Det kommer ju komma till den punkten då det tar stopp för dig. Och du kommer behöva överleva. Och då blir det fullt fokus på att överleva. Ja, men sen när du har tagit dig förbi den punkten som kanske bara är... en mineral som det handlar om. När du hittar den, då slår den här balansen helt om. Jo, precis. Och men då är bara upptäckslustan kvar istället. Tills du kommer dit igen. Ja, fast det finns ju en risk att det blir för mycket sånt. Det vet jag ju inte. Nej, men det är ju mycket planeter. Så jag hoppas ju att det är mycket uppgraderande också. Jo, det, alltså, målet är att ta sig till mitten av universum. Och han har sagt att de flesta kommer inte ens komma dit. Och vad förmodligen. Ja. Undrar om han är en pessimist då, eller ifall det faktiskt är som så att det är så svårt. Jag vet inte. Alltså, det är även det att man ska ju kunna träffa andra människor. Ja. Och han sa att förmodligen så kommer de flesta inte göra det heller. Så att det är liksom, och det vill jag vara mitt mål i spelet. Det är jag vill inte sluta spela förrän jag hittar någon annan riktig människa. Men hur många får plats på en och samma server? Det är inte, det fungerar inte riktigt så. Alltså, utan det fungerar att man pingas in från samma område. Ja, tänk Journey typ. Ja, precis. Man pingas in från samma område. Ja, så det blir som andra ord, alla så är det möjligt att du och jag skulle kunna hitta varandra. Ja, servern spelar ingen roll liksom. Nej, alltså du har en server där du laddar ju upp all information till en server sen. Ja. Alltså när du kommer till en ny planet och det är liksom, du är den första som har varit här. Ja. Så kommer du kunna gå, och när du hittar djur och sådana grejer kommer du kunna gå och så här, ladda upp den informationen till en gemensam databas. Ja. Som liksom är att det här är din upptäckt. Ja. Och alla kommer ju få starta på en egen planet. Ja. Det finns ingenting som gör så att men nu Robin, nu ska du och jag spela tillsammans, utan nej, först måste vi hitta varandra bland 18 biljoner planeter. Ja. Ja. Och sen så
får inte vi liksom spela utan varandra någon gång? Liksom typ. Nej, men så här också, att i och med att alla kan mappa sina planeter, och det kommer givetvis finnas ett community som kommer vilja mappa alla planeter vart de ligger i förhållande till varandra. Men, till alla, men alla planeter, det är inte samma upplevelse för alla. Alltså är det inte samma? Nej. Är det olika? Nej, men det kan ju inte funka. Jo, det är det väl, eller? Men om jag ska kunna ladda upp till min databas att den här planeten har jag upptäckt, kommer den modellen bara sparas i någon annans spel och sen dyka upp på någon random ställe? Det, så kan det inte funka. Nej, solsystemet är det samma för alla? Ja, alla kör på i samma universum. Men lika med om några år när de stänger in en server så kommer man inte kunna spela längre. Nej. Jag vet inte hur det fungerar. Det vågar jag inte svara på. Men jag menar det, att det måste i så fall så måste ju synkas någonstans hela tiden. Ja, måste man vara online för att spela det? Nej, men du måste vara online för att kunna ladda upp dina upptäckter. Så att om du hittar någonting och sen nästa gång du loggar in så kommer det laddas upp. Men ja, då, så att allting är förutbestämt. Ja, men har någon laddat upp innan dig och varit på samma planet så kommer det gälla och inte det du har hittat. Men, förstår du? Ja. Men allt är inte redan genererat och skapat? Nej. Det här är det att de har ju varit på samma... Alltså hela deras liksom, system, hur deras algoritmer fungerar är ju liksom nästan banbrytande. Men alltså lika med... Alltså, det är inte säkert att en planet ser ut lika. Jo. Så länge som den är okänd så är den okänd för alla, även dem. Så uppfattar jag det. Om en person spelar offline hela tiden så kommer han aldrig få se andras och andra kommer aldrig få se honom såklart. Men så kan det ju inte funka heller. Nej, så är han offline. Är han offline så är han offline. Jo, men då han måste ju få fram om någon hittar en planet. Men vad händer om man sen går online? Och, då måste ju allt vara förutbestämt. Och det är andra som har sett hans innan. Kommer hans förändras då? Ja, precis. Alltså det är jätteflummigt där. Alltså... Då måste ju allt vara förutbestämt. Måste den sidan vara för alla. Alltså den måste finnas på skivan. Nej, men när en planet upptäcks första gången, det är då den genereras första gången. Och sen så kommer den alltid vara så. Om man alltid är offline så har jag ingen aning om hur det fungerar. Nej, för jag menar det. Om det är så att spelet släpps nu. Sen köper en person det här spelet om 2 år och är bara offline när han spelar det, upptäcker massa planeter. Vad händer om man sen går online? Får man kvar sina planeter eller ändras planeterna till de planeterna de alla har uppladdat? Ja, som hittar innan. De kommer förmodligen ändras till det som var innan. Men sen så är det också frågan... Sen är det också frågan om algoritmerna ändå, trots att allt random genereras när du kommer dit, så algoritmerna är en bestämmelse, så kommer alltid generera samma, den ska ju alltid generera samma sak. Ja, så precis, det kanske är för samma. Då måste det ligga på skivan. Nej. Men algoritmen fungerar likadant, så den kommer alltid räkna ut samma saker hela tiden, så då kommer planeterna se likadan ut. Precis, och det innebär ju att den måste ligga på skivan. Ja, för att om det ska vara förutbestämt och någon är offline. Ja, men själva koden som den fungerar ju samma sak på koden. Men anledningen till att deras algoritm, alltså det är typ också så här tekniskt magi liksom de har hållit på med, för att det är det att anledningen till att de också behövde köra algoritmer som räknar ut sig för att spelet inte skulle bli så stort. Ja. För att så när du flyger dit... Så algoritmen fixar så att planeten existerar. När du flyger bort så försvinner det. Ja, precis. Men det är ju det Minecraft går ut på också. Minecraft har samma system. Nej, det har inte. Minecraft har inte samma system. Nej, för att unloadar ju chunks på grund av din visual range. Ja, jo. Men det är inte samma princip. Nej, men det är inte exakt samma sak. För att det de har hållit på med är liksom nytt. Det är nytt. Det går ju fortfarande på liksom gamla principer, men de algoritmer de börjar skapa är liksom, det är liksom nästa del av typ random genererade saker. Då måste det ju vara någonting som vi inte förstår bara, för att så som jag får det till just nu... Ja, men du har ju inte läst någonting om spelet heller. Nej, av det ni berättar... Ja, men det är liksom... Tänk det typ som att men du kommer när en planet så helt plötsligt dyker upp och sen åker du därifrån så försvinner den liksom. Ja. Ungefär så fungerar algoritmen. Ja, precis. För att det inte ska ta stort plats. Precis. Och förmodligen så är det någon algoritm, alltså det är inte bara en algoritm, det är flera massa olika algoritmer. Men det är i alla fall, förmodligen kommer det vara så att matematiskt sett så är det uträknat så att den här planeten kommer alltid hamna här, den kommer alltid se ut så här. Ja. Så att därför kommer det alltid vara lika. Ja, precis. För att det är så algoritmerna räknar. Ja.
Och då innebär det att den måste ligga på skivan från början. Ja, men det är klart. Även fast ingen behöver veta om vad som finns där, så måste den ändå ligga där från början. Och då innebär ju det att universumet är förutbestämt, även offline som online. Ja, men själva koden, alltså, koden som räknar ut hur universumet ska se ut kommer ligga på skivan, ja. Ja, precis. Men då måste det vara något sorts, alltså, ja, jag vet inte. Det är flummerier och det kommer säkert bli antingen tråkigt eller jättekul att spela. Jag vet inte. Spoilercast! Vad har du sett? Rymd. Nej. Ja. Nej, det är väl kanske dags att runda av då kanske. Det, ja. det börjar bli så spänsigt här, så vi rundar av. Nej, men vi finns som vanligt på spelsnack.com, och där hittar ni länkar till YouTube, Facebook, RSS-flöden. Ja. Vi sitter Jimmy och spelar iTunes. Fucking Two Dots. Japp. Ja. Och på loading också. Ja, just det. Och på iTunes, där ni kan rösta. Och eftersom vi sa 7 stjärnor förra gången, ja, då blir det 8 den här gången. Ge oss 8 stjärnor. Likväl måste alltså göra en rating 2. Ja, eller så är ni 2 personer som röstar 4, 4 eller 5, 3 eller 3, 5. Nästa vecka blir det Overwatch-snack. Överblickan. Översnack. Översnack, ja. Överblickan. Det blir en överblick över överblickan. En överblick på Overwatch. Nej, men det jag är hyped på som fan. Well, don't worry, loves. Cavalry's here. Ja. Nej, det är väl dags att säga hej då. Ja. Hej då. Gör det. Hej då. Hej då. Hej då. Hej, klipp. Hej. Hej då.